Tja, Johan heter jag. Tänkte vi skulle gå igenom del 2 av det här provet i derivat och integraler. Det är ett mycket kortare prov än del 1, för att det här är bara 2 uppgifter. Men det är lite knepigare uppgifter, det är problemuppgifter man får tolka och sådär, försöka ställa. Först det handlar om en plastlåda som man ska tillverka. Det här är en uppgift som kommer från ett publicerat nationellt prov, så cred för den här uppgiften ska gå dit förstås. Det är en plastlåda utan lock som har formen av ett rätblock, det vill säga alla vinklar är räta, en form av tredimensionell motsvarighet till en rektangel. Bottenplattan tillverkas av ett material som kostar 2 kronor per kvadratmeter för den ska vara stabil. De 4 sidorna är billigare, de kostar 0,90 kronor per kvadratmeter. Och sen ska volymen för lådan vara 20 liter, det vill säga 0,020 kubikmeter. Bestäm de mått på lådan som ger minsta möjliga materialkostnad. Typiskt optimeringsproblem, och då är man glad att man kan matte, för att matte är bra när man har optimeringsproblem. Man vill hitta bästa möjliga lösning för saker, speciellt när det är siffror inblandade. Då ska vi se, uppgift 30 har vi här. Jag skriver ner lite samband. Volym. Jag börjar med att rita förresten, jag ritar vår låda här. Den ser ut så här typ. Mattelärare borde få gå tecknarkurser. Det är så användbart att kunna rita upp saker när man håller på med matte. Okej, här har vi en låda. Och som du kan se så saknar den lock. Den har en kvadratisk bottenplatta. Så vi har en bredd och en bredd här som är samma. Och sen har vi en höjd som inte är samma som bredden nödvändigtvis. Det kanske visar sig att den blir, men det vet vi inte. Volymen kan vi räkna ut för den här lådan genom att ta basen gånger bredden, de här 2 benen gånger varandra, det är samma, gånger höjden. Och det ska vara 0,020 kubikmeter. Okej. Kostnad är vad då? Vi har en kostnad för bottenplattan. Den är basen gånger basen, eller vad heter det? Bredd gånger bredd, gånger, den kostar 2 kronor per kvadratmeter. Och sen så har vi 4 stycken sidoplattor. 4 gånger bas gånger höjd. Och sen kostar de 0,90 kronor per kvadratmeter. Så det här är botten. Och det här är då 4 sidor. Och vi har inget lock på det här. Okej. Kör vidare på det. Så ska vi se. För att komma vidare från det här är en samband då som vi kan utnyttja och försöka maximera eller minimera kostnaden. För att komma vidare här så behöver vi lite grann omvandla det här till en funktion av till exempel B eller av H om vi vill. Sen så kan vi kolla var någonstans den funktionen har lägsta möjliga värde. För att göra det så kan vi utnyttja det här sambandet här uppe. Tänker jag ta och lösa ut H ur det här sambandet. Om vi gör så här, nu tänker jag vara väldigt noga med hur jag redovisar. Det här får heta 1, det sambandet, och det här får heta 2. Så brukar matematiker skriva med små romerska bokstäver. 1 ger oss att H är lika med 0,020 delat med B kvadrat. Och nu släpper jag enheterna. Det kan vara vettigt att ha kvar enheter ibland för att se att man inte gör knasiga räknefel, men jag släpper dem just nu. Sorry. Okej, här har vi H. Sätt in i ekvation 2 här då. Så får vi kostnad lika med B kvadrat, 2B kvadrat plus 4B gånger H, men H är det här då. 0,020 delat med B kvadrat gånger 0,90. Och vad blir det här då? 2B kvadrat plus, nu tar jag fram min räknare så jag slipper göra dumma räknefel. 4 gånger 0,02 gånger 0,9 blir 0,072. Plus 0,072, det är 4, 0,20 och 0,90. Och sen har vi B delat med B kvadrat, så det är 1 genom B. Okej. Då gör vi en funktion. Kostnad
beskrivs av, kallar för K av B lika med 2B kvadrat plus 0,072B upphöjt till minus 1. Extrempunkter. Då K' av B är lika med 0. Vilket betyder då, vad då? Att 4B, där vi att den delen så tar vi det här, minus 0,072 gånger B upphöjt till minus 2 är lika med 0. Och vad betyder det då? Ja, det betyder i sin tur att 4B är lika med 0,072B kvadrat. Har en lösning vid B lika med 0. Kan vi ta här två fall då. B lika med 0. Då kommer det här stämma alldeles fint. Men då kommer det här inte stämma fint, för då delar vi B minus, vad håller jag på med? Det ska vara minus 2 här. Jävla skit. Okej, okay. Så stryker det här. Nu svor jag. Så får man göra ibland om man är lärare. Tänker jag. Vi tar och multiplicerar med B kvadrat på båda sidor. Här. Så fortsätter vi åt rätt håll istället för fel. Det är typiskt bra. 4B kubik lika med 0,072, och det i sin tur betyder att B kubik är lika med 0,072 genom 4. B är reellt. Betyder att B är lika med tredje roten ur 0,072 genom 4. Och det blir faktiskt ett fint litet tal. 0,072 genom 4. Det är roten ur 0,018. Eller tredje roten ur 0,018. Och vad tror du att det blir då? Blir det någonting snyggt, månne? Nu slår jag på att räkna den här bredvid. Jag kan visa vad jag håller på med. Nej, det blir inget snyggt alls. Det syns inte vad jag gör. Ja, det blir så här. Ett irrationellt tal. Så att vi tar och sparar det så här. Så. Då kan vi fråga oss, är det här en, kan vi vara säkra på att det här är en minpunkt? Är B lika med tredje roten ur 0,018 en minpunkt? Det finns olika sätt att kolla det. Vi kan ju kolla andra derivatan för K här. Jag tänker nog ta, antingen kan man rita upp det här på grafritande räknare och se att det är faktiskt en minpunkt, eller så kan man resonera lite grann och tänka att om den här lådan har jättelitet B, så får vi jättestort H här som går upp, eller vi kan till och med kolla, ja, så måste vi ha magnifikt stort H för att det ska funka, och då får vi en stor yta på den här lådan för att få rätt volym. Om vi har stort B och H blir väldigt litet, så får vi också stor kostnad, för då har vi stor basyta. Så vi har två stycken extremlägen där det kostar jättemycket. Då kan vi gissa att någonstans däremellan ligger en minimumpunkt, för vi har en kontinuerlig funktion som inte bara börjar hoppa överallt. Vi skulle också kunna kolla på den här och se hur ser den här ut när den är stor eller liten i närheten av sig. 0,018, när den här är en halv eller när den är en tusendel, hur beter den här sig då? Och vi kan ju se att när den växer, när här funktionen växer, så kommer b kvadrat bli stort, den här blir försumbar. När b kvadrat är nära, eller b är nära 0, så blir den här stor och den här är försumbar. Så oavsett vilken metod vi har, så kan vi säga ja. Ja. Testa exempelvis grafiskt. Okej, så B, vad är K min? Ja, det är K av tredje roten ur 0,018 då. Sätter vi in det här värdet vi har på bottenarean. Kostnaden för den här botten, eller bredden på
kuben är då vad då? 2 gånger tredje roten ur 0,018 upphöjt till 2 plus 0,072 delat med tredje roten ur 0,018. Där satt den. Okej, och det där får man väl slå på sig räknare. Det där vill inte ens jag ta i huvudet. Får se om du kan se vad det står här på min räknare. Där är nog bättre. Ja. Så, kolla vad fint det blir. Vi tar tredje roten ur 0,018. Hade det här sparat sedan tidigare. Lägger vi in i varför inte b när det är det vi använder. 2b kvadrat minus 0,072 delat med b. Det blir det här. Ja, och då kan vi börja misstänka att det här nog inte riktigt stämmer. Ja, men jag är dum. Det ska vara ett plus. Huh. Vi vill inte ha en negativ kostnad. Det vore ganska fånigt. Vi har ju ett plustecken här också. En negativ kostnad skulle liksom få mig att tro att någonting har blivit fel. Då blir det här. Det här blir lika med räknare ungefär lika med 0,412. Så det här är lägsta priset vi kan ha för att tillverka såna här lådor. Kan vi skriva det? Svar. Nu ska vi se. Fast de frågar faktiskt inte vad minsta priset är. Så jag kan ju faktiskt läsa vad de frågar efter. De frågar efter måtten. Nu ska vi se. B lika med tredje roten ur 0,018 ger att H är lika med, kan vi kolla in den här formen vi hade där uppe. Nu har jag tagit och snurrat till där. Nu har jag ingen snygg redovisning längre. Där har vi den. 0,020 minus B kvadrat. H lika med 0,020 genom tredje roten ur 0,018 uppe till 2. Varför inte slå det på räkningen när vi ändå är igång då? Så här, 0,020 delat med b kvadrat. Då får vi typ 0,29. 0,291 kan vi säga. Okej, då kan vi svara det istället. Så kan vi sätta den här k-min inom parentes. För det här behöver vi egentligen inte. Det kan vara intressant att veta hur mycket det kostar. Men det är inte det de frågar efter. Svar, kolon. Måtten är bredd. Vad sa vi nu? Tredje roten ur. Jag skriver det. Tredje roten ur 0,018. Och höjd. Jag skriver 0,020 delat med tredje roten ur 0,018 upphöjt till 2. Så kan vi skriva ut avrundade om du vill. Jag gillar det exakta svar. Okej, det var inte den snyggaste redovisningen. Men förhoppningsvis så har du en känsla för hur man kan lösa den här uppgiften i alla fall. Vi går vidare.